allesamman! Vad härligt att vara här. Vad många ni höll på att säga, men... det är ju ingen här ju. Men vad konstigt. Det är ingen som vill komma och lyssna på mig idag. Eller vänta, här står det en massa kameror och grejer. Ja, just det ja. Ni är ju där inne. Bakom kameran, på andra sidan tv-apparaten eller paddan eller något. Ja, just det, nu kommer jag ihåg. Jag ska göra konsert för er där inne i kameran idag. Bra, nu, då kör vi igång här. Välkomna. Mitt namn, som ni vet, är Pappa Kapsyl. Och jag gör världens bästa låtar om sniglar. Och de ska vi spela idag. Nej, jag menar... världens bästa låtar om dinosaurier menar jag förstås. Inte sniglar. Det är väl ingen som vill höra på. Dinosaurier. Ja. Jag vet inte om ni ens vet vad dinosaurier är för någonting. Ni kanske är för små för dinosaurier. Men dinosaurier förstår ni. Det var en slags djur som levde här på jorden. För länge, länge, länge. Slags jätteödlor. Sen dog de ut. De dödde, som man brukar säga. Och jag tycker det är synd. Jag saknar dem lite. Dinosaurierna levde här länge. Kommer de igen någon gång, tror ni? Nej, jag vet inte. Alltså, de säger att det inte finns några dinosaurier idag. Fast, jag är inte så himla säker på det, alltså. Ni ska veta, jag har varit med om så mycket konstiga saker. Så jag har nästan börjat tro på dinosaurier. Jag hör underliga ljud ibland. Och så drömmer jag, så märkliga drömmar. Här är mitt drömtält. För när jag lägger en halvmagisk kapsyl under kudden, då händer det att jag drömmer att jag hamnar i dinosaurieland. Och där händer det märkliga saker. Har ni någon halvmagisk kapsyl? Om ni har det kan ni testa. Halvmagiska kapsyler funkar ju bara ibland, så det är inte säkert att det funkar, men ni får se. Men ett varningens ord bara. Lägg inga korvar under kudden. För då kan man drömma att man blir jagad av en T-rex. Och det är ni för små för. Eller? Jag vet inte. Alltså, ni kanske inte vet vad en T-rex är. Jo, det vet nog alla. Tyrannosaurus rex. Jag kan väl ta fram en T-rex så ni får se hur de ser ut. Jag har ju tagit med mig en massa dinosaurer här som ni ser, men jag har en extra stor T-rex här i min dinopåse. Här ska ni få se. T-rex. T-rex var en... T-rex. Vad är det här? T-rex. Nej! Nu har det blivit fel här, för det är min T-rex. Här är den. Titta. Så ser den ut. Tyrannosaurus rex. Kungen av tyrannödlor. T-rex, som alla vet, var en köttätare. Den sprang och jagade de andra dinosaurierna och säkrade upp dem. Och T-rexar, de hade ju speciellt läte också. Precis som alla andra köttätare så lät de
ungefär likadant. Nästan alla köttätare låter så här. Mjau. Nej, vänta. Det är inte mjau. Raur är det. Raur! Så låter T-rexar. Inte mjau. Det är ju några pälsbeklädda fiskätare som låter så. Nu ska vi se. Kan ni låta som T-rexar där hemma? Få höra. Raur! Okej, nu gör vi så här. Vi låtsas att ni är T-rexar. Och så gör vi så här. Varje gång jag gör så här, då tar ni i ända bak från svansarna. Och så sjunger ni. Rawr! Är ni med på det? Då kör vi, kom igen! Rawr! Han gillar bara kött. Han käkar bara sånt som är dött. Kadaver och annat gött. Sen blir han lite trött. Kom igen! Rawr! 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 Tyrannosaurus Rex. Hon tycker inte om kex. Gillar bara kött. Hon käkar bara sånt som är dött. Kadaver och annat gött. Kanske en och annan mört. Nej. Sen blir hon lite trött. Rawr! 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 Och nästan så jag kunde höra er ända härifrån. Härligt. T-rex. Ja, det är ju en av mina favoriter faktiskt. T-rex. Köttätare nummer ett. Eller vänta, köttätare nummer ett är det kanske inte riktigt. Det fanns ju ännu större köttätare. Men de ska vi inte sjunga om här. För det tycker jag det är lite läskigt. Den där allra största köttätaren. Den ska vi inte ta fram, tror jag. Eller vill ni det? Alltså, har ni hört talas om Spinosaurus? Nej. Alltså, alltid när jag spelar konsert så här så försöker jag undvika att spela Spinosaurus. För en del är ju små och ni kan ju bli rädda om jag spelar den. Och jag blir lite rädd. Jag har ju en Spinosaurus här. Vi har alltid tjat om att jag ska ta fram den. Ska vi göra det? Vi gör det då. Men håll i er nu, ni som är små, ni får blunda här nu för det kan bli lite läskigt här. Var är den? Här, nu känner jag den. Låt mig presentera den fruktansvärda, fasansfulla, största köttätaren någonsin! Spinosaurus! Men vad är det här? Nej! Nu blir det fel igen. Ni kan titta här. Det var ingen Spinosaurus. Vad är den? Här, titta. Här har vi den. Den största köttätaren. Har ni sett vad stor den är? Så här stora var de. Nej, vänta. Den här. De var mycket storigare i verkligheten. Eller större heter det. Mycket! Och läskigare också för den del. Vad är det här? Det är en massa smådjur som har gått och gömt sig här i min dinopåse. Det ska bara vara dinosaurer här i! Nu kör vi låten Spinosaurus. Och den kan ju också vara lite läskig så får ni hålla i er om ni tycker det är otäckt det här. Här kommer den. Spinosaurus! Största köttätaren.
Dinosaurus simmar bra. Hej till frukost, det vill den ha. Dinosaurus lurar dig, den gömmer sig. Ser du något i ån? Spring då därifrån. Spinosaurus, Spinosaurus, Spinosaurus. Tack ska ni ha. Det är lite konstigt att man inte får några applåder här. Men så är det ju. Ni får väl applådera här hemma. Ja, Spinosaurus, den största köttätaren. Fast en del forskare säger ju att Spinosaurus bara åt fisk. Har ni hört det? Alltså, jag vet inte om jag tror på det riktigt. Det kanske åt både fisk och kött i så fall. Det kanske ni också gör. Men vad gillar ni bäst? Kött eller fisk? Om ni fick välja så här, köttbullar eller fiskbullar, vad skulle ni ta då? Köttkorv? Mm. Eller kanske fiskkorv? Finns det ens? Jag hade nog valt köttkorv. Men det är lite omodernt att äta kött nu för tiden, har jag hört. Annars var det på dinosauriernas tid. Då fick man äta hur mycket kött man ville. Ska du ha den här? Nam, nam! Åh, nu blir han glad. Jag tänkte köra en låt som heter Jag gillar kött. Den tillägnar jag alla köttätande dinosaurier. Och kallar också för köttätarnas nationalsång faktiskt. Är det någon där hemma som kan nationalsången så får ni gärna sjunga med. Det går så här. Kött! Kött! Köttätarnas nationalsång. Där. Den var inte dum den. Vilket ös. Jaha. Den gillar du va? Hörrni, nu är det så här att det är faktiskt slut för idag. För det här är en kort konsert kan man säga. Så jag kommer tillbaka snart och gör ännu en kort konsert. Det blir lite lagom längd på det. Jag tycker det är lite fattigt här att inte...
Är några applåder när konserten är slut, då ska man ju få applåder ju. Men vänta förresten, jag har ju en grej här. Jag har ju min... Jag har ju sån här burk som jag har samlat massa applåder i när jag har varit ute och spelat. Titta. Massa applåder är det i den. Så jag kan öppna den kanske och kanske få lite applåder. Ska se. Funkar det här? Oh! Tack! Tack ska ni ha! Tack alla där hemma! Vi ses snart igen! Hej då!